även kan bli lite försiktigt i försvarsläge. Man måste försöka stänga matchen nu. 4 minuter kvar. Här kommer Nybro! Mål! 4 lika! Nybro ges inte! Och det är Mångs. Berg. Malmström. Och så är det här! Och det här är det! Ytterligare ett slagskott som resulterar för AIK. Larsson gör det bra. Hampus Larsson gör det riktigt bra. Det är 2-0 Djurgården. Långa puckar upp. Det kan ju bli någonting. Oj! Vilket mål! Vilken träff! Forslund! 3-3! Kort stund. Har också gått om tid på sig när han levererar till Kandegård som står för en fin dragning. Och så Klint för kvittering! Ah, vilken passning från Kandegård. Det är till Klint. Och det är Antuna som kvitterar.